Sirius håll, men vi tror att det är så att Karlgren kliver ner på mitten och Kalle Mårtensson då spelar wing i och med att Thorén är borta från mittfältet. Men här ser vi att Karlgren fortsatt spelar som en av trion där framme. Ja, precis. Och Kalle Mårtensson ligger bort upp i banan. Han har den typen av verktygslåda i sitt defensiva spel också. Renholm aktiv här i matchupptakten. Fin passning rakt över banan till Bringe som kommer i ett jätteläge. Och det där har Filip Bringe gjort många gånger, och som man sätter dit den där bollen. Passning från Albin Renholm. Här kommer Bringe igen. Mera Vetlanda. Och så är det Fedorov som gör det här så läckert. Och på returen så är mannen vi nyss pratade om. Infallin. Bra läge igen, och då kommer 3-0 Vetlanda. Och vi har bara spelat 11,5 minut. Och det... bibehålla anfallet men plocka hem den lite grann och spela kvar. Oj, oj, oj! Vilken passning till just Karlström. Men Olle Wiberg, vad är det för passning? Ja, det... här då, för Sirius ska det komma ett reduceringsmål här. Inte första gången. Och kolla på topp i Pöckeri. Han får upp en näm. Sune Gustafsson. För annars är det också en spelare som är väldigt, väldigt sevärd i sitt defensiva spel. Karlström, Joakim Karlström till Rawan Isaljev. Och det är 5-0 för Vetlanda, och Isaljev har öppet mål och kan bara sätta dit klubban och få in den där i 44 minuten. Även om jag tror varken sponsorer, supporter eller förening vill höra, så det är klart det är ofrånkomligt. Karlström, ska det bli ännu mer? Ja, vi ska det. Det är Joakim Karlström. Bra vaktande i... Fallin får fram den där till Karlström, och det är en drömöppning även på den andra halvleken för Vetlanda. För honom nu också betyder oerhört mycket för Vetlanda. Ja, men så är det ju. Han är en otroligt viktig spelare för dem, ska säga. Ted Bergström skjuter, och den där är det mål. Ja, nu gör Sirius sitt första mål, och det är Ted Bergström som gör det. Ja, en jättesmäll. Här ser vi också, nu kommer vi att se på reprisen också när Ted kommer in. In med den där mot Karlström. Man kollar på Joakim Karlström. Han har gjort 5 mål nu. Och nu är han i det där. 8 insläppta mål. Nordström har den där, tar i ribban. Och så är det Bringe på returen. Och kolla på Bringe som står för enda grejer. Och svänga i Hälsingland också. Vi ska se vad Ljung hittar på här. Det är 2 siffror till 10-1. Ja, det är August Ljung. Det är... Nils Bergström. Ja, fint spelat av Bergström fram till Dahlberg. Ja, det drar ytterligare omkull. Colin Dahlberg får förtroendet istället. Och då får Colin Dahlberg sätta dit reduceringen till 10 för Salje. Var med sig Ekholm till vänster. Ekholm får också bollen. Tar sig in i straffområdet. Och då är Gustafsson Karlström. Nu är det Rawan Isaljev. Isaljev skjuter från höger den här gången. Och då sitter den för 11-2. Vad känner på det här? Här väljer man att inte skjuta den här hörnan också. Det är sportsligt av Sirius i och med att matchen är...